är det besvärligt att ta bort ditt smink? Är du trött på att få köpa flera olika produkter för att få resultat du eftersträvar? Stopp! Vi introducerar vår Magnify Duo. Rengör på djupet på några få sekunder och håll sminket på plats hela dagen. Just nu får din första Magnify Duo för halva priset. För mer information gå in på vår hemsida www.magnify.se.